Hej, det här är historien om Alva, Sisla, Vera, Farina och Rejas tid på barnombudet i Uppsala. Vi är alla överens om att det görs för lite för att hjälpa ungdomar från socioekonomiskt utsatta områden och att fel metoder har använts i många år. Vi började vårt projekt med att diskutera om våra åsikter och vad vi tror skulle kunna förbättra situationen. Vi funderade på olika sätt att kunna öka ungdomsinflytande och på andra sätt byta segregationen redan från en ung ålder. Vi skickade ut en enkätundersökning för att se hur upplevelser delar sig mellan olika delar av Uppsala. Vi mejlade politiker och tjänstemän för att få reda på vad som redan görs idag och vad som skulle behövas göras. De flesta som vi pratade med var positiva till våra förslag och Vänsterpartiet funderade till och med på att göra en motion om något om det vi sa. Vi skrev också en egen debattartikel, men den blev tyvärr inte publicerad. Vi sammanfattade svaren från vår enkät i en rapport som vi skickade ut till alla som skulle vara intresserade.